välkommen till den här videon. Idag tänkte jag göra en sån här en dag i mitt liv. Jag gillar inte hur det heter på svenska. Det låter ganska speciellt. Men ja, a day in my life. En onsdag. Jag har gjort en sån här innan på en onsdag. Då såg dock mina onsdagar ut lite annorlunda. Jag har bytt inriktningsval så att innan hade jag ljud, nu har jag manus. Så jag börjar tidigare på morgonen. Så nu börjar jag 9.20 och nu är klockan 8.42. Så att jag ska till skolan nu och ha manus. Sen så ska jag och Andrea köra lunch tillsammans för att vi slutar sen vid lunch. Jätteskönt. Sen ska jag hem så måste jag plugga. Jag tänkte även städa mitt rum för det är rätt stökigt. Och sen får vi se vad jag gör mer. Jag har kommit hem från lunchen med Andrea och skolan. Vi fick sluta tidigare för att jag och Andrea och vissa andra var klara med uppgiften tidigare. Så att vissa fick gå tidigare, vilket bland annat var jag och Andrea. Så vi gick och åt tidigare och det var en väldigt trevlig lunch. Vi pratade ut med några problem vi haft och sådär. Så ja, det är mycket bättre mellan oss. Så att väldigt trevlig lunch var det. Nu tänkte jag att jag skulle byta om, ta av mig mina skolkläder och ta på mig mjukiskläder. Och sen så tänkte jag att jag skulle städa mitt rum för att det är väldigt, eller inte väldigt stökigt, men det är ändå stökigt. Jag är väldigt, jag är ingen stökig människa av mig, jag är väldigt så här ren av mig. Jag hatar när det är stökigt, så det är lite stökigt och jag behöver få bort det, så att det ska jag göra nu. Läsa svenska boken och svara på några frågor till vår inlämningsuppgift vi har. Sen som ni såg så har jag också svarat på några instudieringsfrågor som är till vårt naturkunskapsprov vi har nästa vecka. Och medan jag är på att plugga så kommer mamma in med en kopp kaffe med skum. Riktigt, riktigt snällt. Jag var väldigt sugen på kaffe, jag är jättetrött sen allt pluggande och sen skolan då och då. Jag har sett nästan varje dag nu, så det var behövligt. Nu har jag svarat klart på inställningsfrågorna så jag tänkte att jag skulle ta och vila lite, lägga mig i sängen, kolla på YouTube och vila lite för att jag behöver det. Sen tänkte jag att jag skulle börja och redigera lite för den här vloggen för jag har väldigt fullt upp med skoluppgifter och sånt där. Och jag behöver verkligen få lite redigering avlämnad. Jag har redan redigerat denna veckas video och lagt den på schemaläggning så att videon denna veckan är klar. Jag ska redigera denna så att den också kommer upp nästa vecka. Sen ska jag även också ta och plugga till min teater. Jag går i teater, spelar flygare och vi ska ha en slags uppspelning om 2 veckor. Jag kan mina repliker ganska bra, jag gick igenom dem igår och det gick bra, men jag tänker att jag ska gå igenom dem idag också till imorgon. Sen har jag teater imorgon. Så ja, det ska jag göra nu. Nu när kameran har laddat så har jag redigerat
alla klippen som jag har från denna vloggen hittills på datorn. Sen har jag även duschat som ni nog kan se, mitt hår är blött. Jag har duschat och även tagit bort mitt smink som ni ser och gjort min hudvårdsrutin. Nu tänkte jag kolla lite på Disney Plus för att jag är så trött alltså. Jag är jättetrött så jag ska kolla lite på Disney Plus. Jag ska försöka öva lite på teatern och få se om jag orkar, men jag typ måste, men... Sen jag filmade senast så har jag bara legat i sängen och kollat på Disney Friends. Jag har kollat på Friends. Yes, jag kollade lite på Disney Plus, Hannah Montana, sen så blev jag uttråkad och så bytte jag till Friends och nu kollar jag på Netflix. Och så har vi ätit och så har jag nu tagit fram kläder till imorgon. Det blev inte mycket jag filmade ikväll, men alltså det är det här jag gör sen efter skolan när jag har pluggat klart. På onsdagar, jag lägger mig i sängen och spenderar hela min kväll och kollar på massa serier. Jag måste förbättra det, men alltså jag var klar med skolarbetet och jag var jättetrött och jag var... så är det, och så är det ju säkert för många av er också, så. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna vloggen eller denna dagen i mitt liv. Om ni gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm även inte att prenumerera på min kanal på den röda prenumerera-knappen så ni inte missar någonting. Ni kan även klicka på klockan så att ni får en notis också när jag släpper en ny video, och det skulle göra mig jätteglad. Men jag hoppas verkligen att ni kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!